Halli, hallå allihopa, välkomna till Elektravägen här i Österåkra, Västeråkra, fasiken det nu heter. Vi ska till XL Motor och hämta ett pyttelitet paket, i alla fall ett pyttelitet innehåll. Så häng med in, ska vi se vad det är för kul kingling. Ja men så där gick ju jättesnabbt, har jag fått böter här eller vad är det för en liten lapp som ligger här? Vad är det för trams? Väck med dig! Sticker vi? Ja det gick ju snabbt, så vi hämtar en sån här liten räcka. Det är en analog manuell farthållare för såna här gamla häckar som min har, som inte har någon typ av elektronik alls i princip. Inga konstigheter, utan helt enkelt en farthållare som vi ska sätta på gasantaget. Och sen när vi har nått vår marching speed, alltså den hastigheten vi vill ligga och trycka på motorväg eller en hyfsat rak landsväg eller vad det nu är, för man ner fingret så här, tryck, så att den landar på bromsantaget där. Så vi ska väl testa den här lite kort, så får vi se hur det blir. Kingling. Yes, så här har vi den, så Booster Motorcycle Products. Det här är en Booster Cruise Control 2, tydligen Booster Easy 22 mm, för det är standard på sån här hoj, 22 mm, i alla fall ute vid styrhandtagen. Men vi testar det helt enkelt. Så ska den sitta här, så då får vi föra över den. Hoppas inte skiten går sönder, klack. Så helt enkelt ska den sitta. Så när jag gasar här nu så följer den bara med. Och den påverkar ju ingenting som ni ser. Men det fina här då när jag kör, så att jag håller halvgasen ifall jag är nöjd där, så för jag ner fingret, zut, och salabading, så stannar den här. Alltså nu har den alltså halvgas, fattar ni? Och om jag vill stänga av den, då bara jag vrider tillbaka gasrullen, så är den tillbaka från början. Så upp, för ner med ett finger. Färdig. Okej, jag vill inte använda den. Jag ska bromsa, jag ska sakta ner. Whatever. Bara vi får fram gasrullen sådär. Och sen är den tillbaka i standardläge. Skitsmidigt. Och ändå ganska diskret, skulle jag säga. Det är ingenting som sticker ut och skriker. Så man skulle ju kunna låta den sitta där typ alltid. Även om man ska ut på twisties och inte har något behov av egentligen använda den. Så skadar den ju inte att den sitter där liksom, tycker jag. Så slipper man hålla på och leta upp den och få på den när man väl för användning för den. För det har varit så här, framförallt den här sommaren, lite längre turer ibland när jag väl har kommit iväg. Och då går det inte att komma ifrån att det är många ganska tråkiga raksträckor. Och då kan det vara skönt att bara luta sig tillbaka. Rent bildligt menar jag inte givetvis, utan bokstavligt inte heller. Nej, men ni fattar vad jag menar. Släppa trycket i handen helt enkelt. Så vi ska testa den nu. Jag tror vi låter den sitta där bara, som den är nu. Och sen kör vi. Så där, då börjar jag bli redo att röra mig härifrån. För er som undrar så kostar den här strax under 300 riksdaler. Kan jag tycka är ganska rejält pris för en liten enkel designad bit som det här. Men det ska vara the real deal. Bra kvalitet och bra grejer. Så att det får väl kosta lite. Det är inga extrema summor heller. Men om man tänker på vad det är för liten grej, så tycker jag gärna att de kunde fått ner det till kanske halva priset. Men strunt samma. Nu är det som det. Och ni ser ju här, när jag slår upp styrlåset, att den ligger ju fint när den inte används, så att säga. Vi har ju spelat här på gasen. Den ligger ju inte och stör på något vis bromsen alls. Och det går inte ens att stoppa ner den så att den stör bromsen, utan... Nej, ganska bra där faktiskt. Så det man gör nu helt enkelt då, vi kör så att här, där ska vi hålla gasen för att ligga i rätt hastighet. Då tar jag det här fingret, för ner den på bromshandtaget. Och sen håller den gasen där helt enkelt. Och som sagt, när jag är färdiggasad, då bara jag vrider tillbaka gasrullen så här. Så är den tillbaka där. Jäkligt smidigt. Enkel, smart lösning. Sånt gillar vi. Sen ska vi se hur det funkar i praktiken då. Ja, det var det. Så här lite avslutningsvis så kan vi bara konstatera att jag kommer nog behöva montera den här lilla gummiringen som ska in under här. Så vi kommer få ta bort själva spegeln, trä på den här ringen. Varför? Jo, därför att den tappar lite gas. Så den här lilla ringen ska under där sen. Men det gör vi
någon annan gång. För att nu pallar jag inte vara här ut längre. Men överlag funkar den precis som förväntat. Det enda var att den tappar lite sakta, glider den tillbaka. Så att den tappar ungefär typisk 1 km i timmen per sekund kanske där någonstans. Så att den är, sen ska man ha tanke att det här är ingen riktig farthållare. För att den har ingen koll på farten. Det den gör det är att den håller gasen. Så man kan säga att det är en gashållare. Men så där, då var solen tillbaka och den här är som ni ser nu korrekt monterad. Så vi ska se hur den faktiskt funkar på motorvägen.